Så. Hej och välkomna till Death Stranding. Ett spel som jag aldrig har provat. Vet väldigt lite om. Köp merch, by the way. Länk i beskrivningen. Hört massor om det här spelet. Mycket konstiga och konfliktande grejer. Jag vet inte om det är bra, jag vet inte om det är dåligt. Jag vill se imagen. Birthday, sure. Higher levels of doom spirit have been observed in those born under constellations such as Cancer, Pisces, Cetus, Delphinus and Gigas. Okej. Fräscht. Det kanske är jättekul. Jag har ingen aning. I have no clue if this is fun or not. Vissa säger att det är genialiskt, andra säger att det är en walking simulator. Men det verkar ju mörkt och svårt, så antagligen kommer jag gilla det. Fanns att streama nu på nya... The rope along with the stick are two of mankind's oldest tools. The stick keep the bad away, the rope used to bring the good toward us. They were our first friends, our own inventions. Wherever there were people, there were ropes. And sticks. Once there was an explosion, a bang which gave birth to time and space. Norman Reedus, gang. Once there was an explosion, a bang which set a planet spinning in that space. Once there was an explosion, a bang which gave rise to life as we know it. And then came the next explosion. Oj, snyggt. Ah, Island. Det känner man igen. Jag ser om mitt internet pallar och streamar, vill jag säga. Annars får vi ladda ner och prova igen. Oj, vibrerar i dosan. Ska jag hålla den här uppe så ni inte får några idéer? Oj, skakar jag inte. Wagner. Idag svettas jag i alla fall inte, jag är bara blöt. Jag har duschat och som den ungkarl jag är så hade jag glömt att tvätta handdukar. Så jag hade bara små handdukar. Verkligen handdukar. Åh nej.
Jesus. Nu är det walking börjar. Move camera. grab with left hand, grab with right hand, carry on back. Spelar någon roll eller? Man kan hoppa. Där är vi. Okej. Ah, nej, sluta. Jag vill bara kolla utsikten. Se vad man vill, men jävla snyggt. Typ. Vad håller han på med? Indeed. Okay. You find some cargo abandoned delivers dotted about the landscape. Delivering this cargo it to its intended destination is good condition. We make it popular indeed. Är någon sorts brevbärare? Det känns som att vi måste gå runt. Det känns som att vi måste gå runt, eller möjligtvis kanske klättra här om det går. I'm sorry. Jag ska alltså inte gå runt. Det är väl lätt en annan väg då. Ja, det fanns en liten sekretär. Ja, man håller in så klättrar han. Smart. Nice att jag fick välja. Snygg rygg.
Åh nej. Allergisk reaktion. Tuttar. Kan den inte se dem eller? Jag vet inte. Höra det. Vad som händer? Prolog, Porter. I think they're gone. What the hell? Didn't mean to grab you so hard. Tears. A chiral allergy. So, you have dooms, like me. I've got the extinction factor, but I think you got me beat. What's your level? You can see them, right? No, but I can sense them. Level two, then. What are you doing here? Trying to stay dry. Same as you. Time falls let up. My name is Fragile. Yeah, I've heard of you. That right? Sam Porter Bridges. The man who delivers. Hmm.
Björnljud. You want it? A crypto byte a day keeps the time fall away. Blä. Ni ser ASMR. Wanna come work for me? Must be tough out here on your own. Yeah, I thought Fragile Express had plenty of people. Plenty of traders. Not much left of us now, save for a few honest folks. And on top of that, not much left of me either. Got soaked from neck to toe. I can't help you with that. I make deliveries. That's all. This is Bridges Central Dispatch. Freelance contractor Sam Porter Bridges. Receiver is standing by for drop. Headed into town. Watch yourself. Those things never stay gone for long. Fancy paraply. The time pool fast forwards whatever it touches, but it can't wash everything away. The past just won't let go. I'll see you around. Sam Porter Bridge. Borde inte han kunna teleportera fram och tillbaka istället för att springa med grejerna? That it bursts blood and suddenly reaches zero, he will die. It will burst stamina, they got your pizza, move slowly, making spells harder. Okay. Hey, det var ingenting. What? Vad verkligen? Åh jävlar, där nere. Så vi kan bara inte så här kuta rakt ut. Det är förståeligt ändå. Är det farligt att gå i vatten eller? When a gorge for some kind of bring a bears a load, make sure. I miss that end, so.
antar att vi bara fortsätter framåt då. Det är en person. Jag är lite skap. Försvinner den här för? Whoa. Don't go there, I guess. Whoa. Det kommer vara någonting att vänja sig vid. Platt väg. Snabb paus, vänta lite, chill. Vi får fortsätta det här sen, ikväll. Jag tycker fan att jag är lite, jag gillar det här. Alltså, så här. Det har en, jag var överraskad av det lilla jag har spelat nu. Intressant kontroll. Intressant så här. Annars är det så här, håll koll på HP, slåss mot fiender. Eller typ, men här är lite mer balans, håll koll på gubben, jag vet inte. Men jag vill fan fortsätta det, jag trodde det skulle bli en del bara. Men vi fortsätter det här sen, jag vill streama det sen igen. Så ni vet, likea, follow, allt det där skiten. Så syns vi nästa gång, tack för att ni kollar, hej då.